Hallå alla roulette-fans där ute. Nu är det äntligen dags att släppa vårt efterlängtade album Now! Inspelat här i Boxroom Studios med vår producent Chris Rehn. Vi känner att det här är absolut det bästa vi någonsin gjort. Och vi är väldigt stolta över alla 10 låtarna. Så nu är det dags att lyssna sönder den här plattan på Spotify, iTunes, Apple Music, Deezer eller köpa den på CD eller vinyl. Hoppas vi syns snart på turnén. Rock on! It's not you and me. We can make it.